Tjenare gänget, Felix här, hoppas allt är fint med er. Varmt välkomna till ett nytt och smaskigt avsnitt. Idag så tänkte jag att jag skulle göra en mer inspirerande video om hur mycket pengar jag tjänade på att sälja en fet säck med kläder när man hade bestämt. 3 par byxor, 13 t-shirts, 2 jackor, 2 par shorts, 4 skjortor, 5 tjocktröjor och en hatt. Men, jag kollade Sellpy precis och tydligen så har de bestämt sig för att skänka bort 80% av alla mina kläder i den där jävla säcken istället för att sälja dem. Så, jag besparade er tiden och sammanfattar så här istället. Vill man tjäna pengar på att rensa garderoben och ro hem lite extra bra svet i börsen, sälj då plagg för plagg på typ Blocket. Vill man skänka kläderna till välgörenhet, vilket såklart är svinbra, använd Sellpy. Det var det första introt, nu till det viktiga. Inflationen fortsatte stiga för juni månad som jag pratade om på streamen. SPV släppte en rapport som marknaden hatade, dagens underdrift. Arbetslöshetssiffrorna kan vara på väg upp tillsammans med en sinnessjukt stark dollar. Och jag börjar få slut på torrt krut nu efter mina snart helt avvecklade tradingkonton. Så snälla, kära börs, skärp dig. Sluta retas. Vi börjar i den sura änden och sen kryddar vi avsnittet successivt med optimism så att ni stannar kvar och kikar klart och inte glömmer like-knappen. Dessutom, för 45 riksdaler i månaden, det vill säga 2 stycken mjölkpaket, kan ni dels stötta YouTube-kanalen och säkerställa dennes överlevnad finansiellt och så ställa lite mer specifika frågor som ni kanske inte får svar på livestreamen. Patreon-chatten är öppen under sommaren, kära vänner. Nu kör vi. Let's go! Ett rätt så skrämmande tecken på en fortsatt svängig höst är en ruggigt stark dollar. Och det säger jag inte bara för att få en ursäkt att prata om USA, utan det här är någonting som påverkar oss i allra högsta grad vare sig vi vill eller inte. Och helt enkelt sjukt viktigt att förstå sig på. Dollarn fluktuerar ju i pris varje dag och hela tiden i relation till andra valutor, beroende på efterfrågan och hur snabbt pengar trycker maskinen där borta sprutar ut eller suger in nya sedlar. Inspelad stund lördagen den 16 juli så ligger dollarn på 10,49 svenska kronor. Högsta siffran på 20 plus år om jag inte är ute och cyklar nu, och inte bara för oss utan på många håll världen över. USA är världens största ekonomi, alla är beroende av dollarn på ett eller annat sätt. Mycket trevligt med en stark dollar om man skulle ha en amerikansk lön till exempel och bo och jobba i Sverige. Så till den promillen som känner sig träffade, grattis till inflationshäket. En stark dollar i normala fall kan också gynna länder som exporterar varor och tjänster till USA. Toyotor, finböjning, som ett random exempel, blir ju billigare för amerikanska slutkunder att köpa till exempel. Precis som hotell och restauranger i Europa som tack vare en stark dollar ökar sin potential att få ett starkare inflöde av amerikanare på frukostbuffén. And yes, he is chowing down on a quadruple bypass. Nu är ju dock inflationen fortfarande 9,1%, räknat extremt konservativt, och räntorna är fortfarande på väg upp. Och folk håller rätt så hårt i sina pengar, så hur stor tillökning av Toyotor och amerikansk närvaro på europeiska frukostbufféer det faktiskt blir, det återstår att se. Och samma sak här i Sverige. Även om den svenska ekonomin och våran dominerande industrisektor exporterar en hel del till USA och säljer varor och tjänster i dollar, så är det tyvärr ingenting som med säkerhet skulle liksom väga upp för den negativa effekten av en försvagad krona. Det är en rätt så svårlöst ekvation kan man säga. En ekvation som absolut inte är lika svår att lösa är denna. Om du vill ha en chans att vinna en heavy metal Ventec short sleeve shirt 2.0 till ett värde av typ 6 miljarder euro, så är det enda du behöver göra följande steg. Nummer 1, bjud in en polare och få den att börja prenumerera på YouTube-kanalen. Help spread the message. Och nummer 2, skicka antingen ner en liten t-shirt emoji i kommentarsfältet eller i DM på Instagram så att jag vet att du är med. Jag skickar med en GoPro också. Lite random, men vad fan. Tävlingen avslutas om 3 veckor och 3 vinnare utses. Nu tillbaka till videon. Först kanske man tänker, det gör väl ingenting om företagen får det lite knivigt med försäljningen ett tag. Jo, det är tyvärr som man fan så. Pensioner, löner, jobbtillfällen påverkas, och med andra ord även dig som tittar. Och det går rätt så snabbt för den här sura spiralen att få effekt. Tänk på jättar som typ Ford, Chevrolet, Dodge, Apple. Vad händer när deras försäljningssiffror fortsätter sjunka? Samma sak med Coca-Cola egentligen, som finns i varenda iland. Exportkalkylen blir ju helt sjukt mycket sämre med en stark dollar, då köpkraften av amerikanska varor eller dollarbackade varor i landet som hamnar på den svaga sidan av ekvationen försämras. En stor del av det vi konsumerar i Sverige importeras ju från övriga Europa och USA. Vilket i det här klimatet per automatik leder till ännu högre priser i Sverige, aka ökad inflation. Ett ord som ni säkert
Aldrig hört förut på den här kanalen. Det är som sagt inte bara kronan som försvagas i relation till dollarn utan även euron och resten av världens valutor. En annan fundamental anledning till varför dollarn stärks är det faktum att amerikanerna ligger före med deras räntehöjningar. Lite lätt sammanfattat kan man alltså säga att man får bättre avkastning på dollar än jämförelsevalutan. Så pengar från hela världen kommer då automatiskt försöka komma åt dollar. Efterfrågan ökar, likaså värdet. Tittar man på vad man kan säkra upp för årlig avkastning på amerikanska statspapper till exempel, så är det inte så konstigt att pengarna liksom dras dit. Det här gör ju rätt så bittert för våran importsnurra här i Sverige och vi som konsumenter blir ju som vanligt i slutändan fortsatt slaktare. Dessutom, många större företag, inte bara svenska, har en sjuhelvetes massa skuld i dollar. Och ni kan ju tänka er vad som händer när räntorna stiger tillsammans med att dollarn stärks. Corporate balance sheet pain kan vi kalla det. Höstens rapportsäsong blir det onekligen intressant och potentiellt tung. Och då har vi inte riktigt börjat prata om energiproblematiken heller. Men en naturlig följdfråga känner jag här borde vara hur börsen kommer må efter allt detta. Om det är så att det redan är inprisat, som man brukar säga. Börsen tenderar att ta ut både vinster och förluster i förskott. Och när börsen behagar sig att göra det, flip a coin. Eller ett batteri, om du inte har något mynt. 50-50 står det inför hösten. Det är dock lika sant som det är sagt att oavsett hur stark dollarn är så kommer vi definitivt inte få se några längre perioder av guld och gröna skogar på börsen förrän inflationen börjar sjunka. Jag tror att det finns en chans att inflationen kommer mattas av under hösten, vilket såklart är skitviktigt och bra på sikt. Men vi vill ju inte att inflationen ska sänkas på bekostnad av helt urspårade räntor och ökad arbetslöshet och ett ännu sämre börsklimat. Det behöver liksom ta den tid det tar helt enkelt. Glöm inte att hålla ett öga på kanalen och mina livestreams framöver där jag går igenom det som händer i realtid. Det var så jävligt trevligt att så många av er ville tuna in på premiärstreamen i förra veckan. Stort tack för det ska ni ha kära vänner och vi ses igen i nästa avsnitt.